Och senare kommer Cornelia in, hur kände du typ så här? Var det något fel med det? Jag tänkte att jag skulle prata snart. Och välkomna tillbaka till en ny matvideo. Idag står jag i köket med Malte. Välkommen. Tack så jättemycket. Det ska bli jävligt kul att laga mat med dig. Bra. Vi har ju träffats tidigare så vi känner varandra lite. Mm. Och nu så är du ju aktuell i PO. Stämmer. Hur känns det? Det känns bra. Det märker känns bra. Eller hur? Det är kul som fan. Ja. Vi ska laga lite käk här. Jag hoppas du är hungrig. Vi kommer göra, istället för fattiga riddare kommer vi göra proteinrika riddare. Så det är en liten remix på det hela, en liten träningsremix. Och du sa precis innan vi drog igång, du bara, alltså det här är som träningsmat, jag äter ju bara ute. Alltså jag är inte en riktig träningsmänniska, du vet. Du kanske kommer bli. Kanske kan bli. Vem vet. Ja, men det ska bli jävligt kul att dra igång. Och för alla er som tittar, som vill ta tag i er träning eller hälsa, kika på länken här nere för trainersmind.com. Det är direkt till min hemsida. Ni kan komma igång med träningen idag. Nu kör vi. Let's go. Du skulle ju kunna kläcka ägget i den här. Och hälla ner ungefär en, ja men ner hit, en deciliter äggvita. Inte allt detta. Ja men hela äggen. Exakt, hela äggen ja. Vi kommer ju doppa bröden i det sen. Du käkar allt? Jag käkar allt. Jag är ingen jättefantast på fisk men jag försöker det. Nej okej. Okay. Men hur ser en typisk frukost ut? Käkar du frulle? Jag äter inte frulle. Alltså. Inte? Men jag gör inte det. Hur länge har du inte, alltså hur länge har du hoppat frullen då? Alltså jag går upp ganska sent med tanke på mitt jobb. Exakt. Så jag börjar gå direkt på lunchen. Mm. Eller direkt på middagen till och med. Du jobbar just nu inom en restaurang eller hur? Precis, det stämmer. Jag har gjort det hela mitt liv. Det är så? Det är det enda jag kan. Det är det va? Mm. Men det måste ändå vara speciellt nu när det liksom, med tanke på att du är med i PH, så måste det vara mer blickar och sen också typ restaurang och bar, det är ändå ett socialt yrke. Du vet, folk får i sig lite booze och helt plötsligt är de jävligt pratglada. Så du måste ju ha mycket sånt nu eller? Jo, det blir väl ganska. Är det många nummer som bara så slidar in? Ja, kanske. Men är du singel då? Jag är singel. Ja. Ja, men då så. Då är det ju fan rätt tid att jobba inom den branschen. Det stämmer. Det är jättekul att komma. Mm. Men så du skippar frulle alltså? Mm. Jag går direkt på lunchen och kan mixa det så länge. Ibland blir det bara en lunchbrad också. Alltså jag är inte så stor i maten. Nej. Jag måste bibehålla min kropp, du vet. Ja, du vill bibehålla formen. Men okej, okay, men tränar du något? Nej, jag har testat att träna i typ under en 6 månader period för några år sedan. Men det var inte min grej. Det var inte din grej? Nej. Så du får väl få mig att börja träna, tänker jag. Jag får följa ditt kostschema och sen så hänger med. Eller hur? Ja, ja. Det hade varit kul. Jag har valt ett proteinrikt bröd som jag vet att du är så jävla into. Liksom, alltså. Eftersom du jobbar i liksom, krogbranschen, blir det mycket alkohol då? Alltså det blir väl en hel del, men det skadar mig inte ännu. Jag tar det för mig. Det är kul. Man måste ha kul. Men du har ett jugge efternamn. Mm, det är serbiskt från farsan. Okej, okay, så du är halv jugge, halv svensk? Halv serb, ja. Okej. Okay. Kan du någon serbiska? Nej, jag kan bara svära. Det är skit. Ja, det kan alla. Kolla, nu har jag dränkt bröden i liksom äggen. Låter dem bara suga upp det lite. Och sen kommer jag slänga på det här. Så det här är perfekt typ som frulle. Okay. Och eftersom du inte har ätit idag så blir det här helt dunder. Jag kommer jobba som en kung sen. Alltså du kommer bara så här servera folk. Vad sa du? Något, va? Vad sa du? Någon kommer fram och klagar. Du bara brottar ner dem. Jag har sett kickboxning på honom. Nej, jag orkar inte. Så den här rätten är extremt enkel att göra. Man behöver bara bröd och ni behöver inte ett sånt här proteinbröd om ni inte vill. Jag valde detta för att det är väldigt lågt med kolhydrater och det är högt med protein. Så när man blandar liksom det här med kvargen, proteinet här, så får man en frukost som är packad med protein och inte så mycket kolhydrater. Men det enda ni behöver är ägg, bröd. Och sen en schysst topping, om ni vill ha banan, jordgubbar, kvarg, vad som helst. Sylt funkar, så det är en extremt enkel frulle. Jag slänger på lite kanel här. Okej, okay, men hur kommer det sig att du är singel då?
Jag vet inte, det har bara blivit så. Vill du vara det? Alltså är det så här aktivt eller? Nej, alltså jag söker väl inte aktivt. Nej. Men det får bli som det blir helt enkelt. Mm. Det är alltid mysigt att ha någon också, men... Men vad gillar du för typ av tjejer då? Oj. Jag gillar gulliga tjejer. Gulliga? Ja, men du, det säger du faktiskt inte heller. Ja. Alltså jag tycker ju att den här säsongen har börjat väldigt bra. Jag tycker också det, men det är, så här, det är lite tabu för mig att säga som att jag är med. Men jag tycker ja. Hade du kunnat vara med i något annat program? Ja, men det skulle jag väl kunna. Du känns ändå som typ en Robinson-kille, jag menar varför. Du säger det själv, du bara, jag äter knappt. Så här, du har långt hår redan. Ja, kanske. Och så jag tar och blandar lite kvarg här. Detta kommer jag ha på mackan. En halv skopa med protein här. Vaniljsmak. Sen blandar jag det. Fan gott den här luktar. Är det vaniljen? Ah. Ja. Vill du smaka lite? Nice. Eller hur? Smakar glass. Det smakar glass. Och detta är perfekt för nu är det bara kvarg. Supernyttigt. Protein där. Också supernyttigt. Och så blandar man ihop det så får man en nice topping. Och sen kan man bara bre det på sin macka. Slänga på lite jordgubbar. Och sen så har man en dundergod frukost där som är supernyttig. Jugoslaviska riddare. Nej, men jag är superhungrig. Hoppas du är hungrig. Det ska bli jävligt kul att käka och prata lite. Så vi sätter oss ner. Let's eat. Yes. Det ska bli kul att höra vad du tycker om de här. Det ska bli riktigt bra. Jag börjar bli hungrig nu. Den här är också jävligt prylig att lägga på. Bara marscha på den så. Exakt. Det ska vara jordgubbar där på. Pyligt. Skitgott. Men fan, det är jävligt kul nu att säsongen har dragit igång, eller hur? Mm. Vad är det första du har märkt att många har börjat höra av sig liksom och folk skriver och många gamla vänner och sånt är kanske förvånade att du är med, eller? Det är många nya gamla vänner. Det är så. Mm. Mm. Men det är kul, jag fattar att folk tycker att det är spännande och så. Fan vad roligt. Vad fick du att söka in eller blev du förfrågad? Mm. Övertalad skulle jag säga. Ja, av vem då? Av lite olika folk. Mm. Mm. Men ville du vara med eller var det folk som bara, fan du är perfekt för det här, jag tycker du borde vara med? Nej, alltså, jag har alltid sagt att jag absolut aldrig skulle göra det. Men jag vet inte, saker ändras. Nu är jag nöjd, alltså. Det var ju en kul grej. Ja. Men kände du någon som var med i säsongen sen tidigare? Alltså, Ja, Josie, det är väl hon då. Men annars... Kände du henne bra liksom? Nej, vi var bara bekanta. Ja. Så. Men det är ganska skönt. För då har man ju liksom, då blir det lite enklare när man känner något inte. Annars är det så jävla läskigt. Hade du någon taktik när du kom dit? Skulle du, var du där liksom för att spela eller var du där för liksom bara softa och ha det kul? Jo, alltså jag körde stenhårt på att vara alla till lags och vara snäll och omtyckt. Och sen så spela ner i synk. Okej, så spela lite på det. Mm. Hugga när det behövs. Men det känns ändå när man kollar på programmet så känns det ändå som att du kanske är där för att spela, absolut. Men du är inte en sån här manisk spelare som bara kastar folk till höger och vänster. Absolut inte. Det känns ändå som du har en hel del hjärta med dig in i huset. Jag är alldeles för snäll för att kasta folk till höger och vänster. Det är ju det. I det första eller andra avsnittet så ligger du ju. Mm. Och det var någonting som du sa att du absolut inte skulle göra. Alltså varför var det ett absolut inte? Men jag vet inte. Jag lovar mig själv bara det och sen så... Ja, men jag vet faktiskt inte. Jag borde inte ha lovat mig det helt enkelt. Eller varför lovar en massa saker när man inte håller det? Men sen så klickar du väldigt bra med Paulina också därefter. Mm. Är det din typ av tjej liksom? Nej, det är det faktiskt inte. Men vi hade mycket att prata om, typ så. Mm. Det bara flöt på. Det var skönt att bara ha någon man kunde snacka om vad som helst med. Nej. Och ni kände inte varandra sen tidigare? Nej. Med tanke på liksom att det är Stockholm och nattliv. Nej, vi har träffats ute någon gång kanske. Ja. Yeah. Men håll med om att där inne så blir ju typ kanske någon som inte vanligtvis är din typ. Det blir ju ändå lite din typ för att man är så liksom begränsad. Man lär känna folk på ett annat sätt liksom. I och med att man spenderar 24 timmar med varandra. Känns som att de blir så mycket starkare också. Exakt. Mm. Du klickar också väldigt bra med killarna. Och varför klickar du och Simon så bra? Det känns ju när man kollar på programmet känns det som att han typ så här dyrkar dig. Jag vet, men vi var kanske inte lika. Båda kanske inte är så idylliska PH-killen och så lite samma tänk. Mm. Och sådär. Men jättegulligt att han gjorde det.
Ja, ja. Han hyllar ihjäl dig. Han är ju typ mer där för din skull än för tjejerna. Han är ju verkligen Simons ö. Alltså jag tycker Malte är bäst. När jag kommer in och ny tjej, jag vill bara vara med Malte. Så fin. Han är nog skön. I dagens avsnitt så kommer ju Cornelia in i huset. Stämmer. Och hon kom in som en katt och hon typ så här. Då blir det lite triangeldrama så fort hon kom in. För att hon är ju intresserad av dig. Eller hon är nyfiken på dig som hon säger. Mm. Och, men du har ju redan liksom etablerat en relation med Paulina. Kändes det där och då som att du ville lära känna Cornelia mer och chilla lite med Paulina? Eller vad, hur gick dina känslor? För jo, du satt i en kniv i sits liksom. Jo, men det ville ju, alltså. Jo, men jag tyckte Cornelia var jättegullig från direkt, alltså. Ja. Sådär. Jag tror att man var intresserad av henne. Vadå, var, är hon din typ mer än Paulina? Ja, det skulle jag säga. Hur kändes det att du behövde reda ut det här liksom nu med Paulina? För du är ändå liksom. Ni har ändå legat och gullat, myst. Samma dag innan Cornelia kom in låg ni liksom och mös på den här solstolen. Och senare kommer Cornelia in. Hur kände du typ så här? Okej, nu måste jag... Var det något fel med den? Jag tänkte att vi skulle prata snart. Nu tar jag den då. Det var det sjukaste. Jag bara, varför tar han in en tugga och sen tar ut den och lägger den på tallriken? Ja, men fan vad snällt av dig. Du tänker inte på mig. Ja, men, jag tänker så här, kändes det jobbigt då, där och då? För att det finns inget värre än när man typ så här inlett någonting med en person. Men man kanske fattar intresset av någon annan. Eller man bara känner typ att, ja, jag känner inte riktigt för det. Och så måste man berätta det för dem. Men alltså, jag tror inte jag fattade att Paulina hade intresse för mig. Eller något sådär mycket som hon hade. Nej, för nu när du ser programmet, då ser du ju att hon... Ja, ja, för att jag, alltså, jag är en kille. Jag älskar närhet och bara chilla och kramas och sådär. Det är min grej. Men jag tror inte att hon hade fått känslor för det här. Jag tror alltså, nej, absolut inte. Ni pratade aldrig om det. Nej, nej. Det var ju jävligt kul också att Alex var extremt intresserad av Cornelia. Jag älskar den här scenen när du bara så här. Jag ska gå och prata. Jag behöver ge mig 45 sekunder. Och så går du, för du vill gå och prata med Cornelia. Och så kommer Alex följa med. Du bara, bara 45 sekunder. Och han bara följer med fortfarande. En ner till poolen. Du bara, Alex, 45 sekunder. Snälla tack. 45 sekunder. Och så tänker man så här, okej, han fattar det nu. Han ska gå iväg. Men så går han iväg 10 meter. Och så ställer han sig 10 meter på. Fan, alltså, en av de roligaste deltagarna i år. Var han lika rolig på plats? Alltså, han är helt fantastisk. Jag älskar den människan. Men det känns ju ändå som att han är en jävla partyhöjare. Ja, ja. Liksom, och det är jävligt uppskattat när man väl är där att ha sådana människor på plats. Verkligen. Men känns det nu i efterhand som att du hade kunnat göra det igen? Ja, kanske. Kanske. Beroende på vad jag står i livet, tror jag. Ja, precis. Och nu vill man ju fråga en massa grejer, men jag kan ju inte för att liksom, jag kan inte spoila vad som händer. Och jag vill ju inte heller liksom sätta dig in i en situation där du inte kan säga något. Nej. Men jag vill göra en ball grej med dig som kallas fem snabba. Mm. Efter vi gjort fem snabba så kör vi fem stycken avsluta meningen med. Okej. Okay. Så jag kommer gå igenom det, det kommer vara enkelt. Hamburgare eller pizza? Ja, pizza. Om du fick ha en superkraft, vilken hade du valt? Flyga. Hade du velat gå fram i tiden eller bak? Bak. Okej, okay. Vad hade du gått bak då? Jag vet inte. Igår. Så. Om du hade kunnat vara vilket djur som helst, vilket hade du varit? Fåglar. Så du kan flyga? Så jag kan flyga, det får jag. Nice. Om du hade kunnat resa var som helst i världen just nu, var hade du rest? Inte till Mexiko. Jag ska vara. Serbien. Okay. Nice. Det första jag tänker på när jag vaknar är... Det här kommer ju åt helvete. Jag kommer ju bara få upp något jävla sjukt i huvudet. Ja, men då får du bara säga det. Ja, okej. Okay. Okay. Det första jag tänker på när jag vaknar är... Dusch. Okej. Okay. Jag hatar när folk... Svär. Nej, jag skojar. Det jag söker hos en partner är... Kramar. Nej, men det var fint, det var fint. Det var skrattar jag. Fan vad taskig jag känner mig. Jag bara... Om jag hade kunnat jobba med vad jag vill så hade jag jobbat med... Restaurang. Bra, fan. Om jag fick äta middag med vem som helst så hade jag ätit middag med... Smile.
Om du menar det där så du tror jag verkligen. Exakt. Fan vad nice. Hoppas du gillar maten och det ska bli otroligt kul att följa din resa under PH. Och för alla er som tittar, ni hittar Malte på Instagram. Malte Grikovic. YouTube. Nej. TikTok. Inget sånt där, bara ingen sånt. Ingen OnlyFans, inget sånt. OnlyFans var jag, men den håller jag hemligt faktiskt. Det är bra. Okej, Valter, tack för att du kom hit. Och tack till alla er som kollat. Om du som tittar vill ta din träning till nästa nivå för du känner bara så här att fan, jag vill verkligen komma igång. Då ska du kika på länken här nere för trainwithsmind.com. Så kommer du direkt till min hemsida som kommer hjälpa dig att komma i grym form. Till nästa gång, ta hand om varandra. Ha det bäst. Ciao!